Tack. Så fort man inte delar åsikt med EU-ivrarna i det här huset, då ska man stämplas som extrem. Man har helt enkelt inte samma värde som ni andra här inne. Och tyvärr är det ni som sitter nere på första raden som skulle behöva en intensivkurs i demokrati och tyvärr saknar lite uppfostran hemifrån. Ni sitter där och hånler och skrattar i er uppblåsta grandiosa självbild av er själva. Polen har blivit ett av era favoritmobbingoffer. Att respektera utfallet av ett demokratiskt val i ett demokratiskt land, det finns inte i era uppblåsta ego. Då ska ni istället uppfostra folket till att följa er syn på saker och ting. Tillsättningen av domare i författningsdomstolen, det ser ni som något förfärligt. Jag vill då säga att vi har samma system i Sverige. Domarna i HD kallas justitieråd, är 16 till antalet, utses av regeringen. När inleder ni kritiken mot Sverige? När kommer ni att hota Sverige med sanktioner? Ni borde anmäla er alla till en grundkurs i demokrati. Tack. Mr. Lundgren. Herr Lundgren, accepterar ni ett blått kort från kollega HÖKMARK? Ja, varsågod, herr HÖKMARK. Han var inne. Herr HÖKMARK. Lundgren, ser du inga problem med utvecklingen i Polen där regeringen hyllar en rasistisk och nationalistisk demonstration? Ser du inga problem med en regering som politiserar tillsättningen av domstolsväsendet? Därför att det är det som skiljer sig, inte procedurerna, säger, det finns i olika länder. Ser du inga problem i utvecklingen av demokrati och rättsstat i Polen? Givetvis är det så att det finns problem. Det finns det i alla länder. Vi har samma problem i Sverige. Där vi utser högsta domarna och kallar dem för justitieråd. Vi har också problem i Sverige. Likväl som Polen har problem i sitt land. Men jag vägrar att acceptera att Bryssel och Strasbourg ska bli en övergripande myndighet som ska läxa upp länderna för att de inte delar den bilden som ni har här inne. Det måste ändå finnas ett nationellt självstyre och det kommer jag aldrig att backa av på den punkten. Jag kommer aldrig att sälja ut mitt land till EU-eliten. Colleagues.